Per August Almqvist föddes i Gränna sommaren 1810. Föräldrarna var kungliga hovpredikanten, teologier doktor och tillika kontraktprosten Sven Johan Almqvist och Gustava Brandelius. Fadern Sven Johan hade varit kyrkoherde i Adolf Fredriks församling i Stockholm innan han återvände hem till Gränna. Hans första hustru Margareta Sofia dog ung och efterlämnade inga barn något han tog igen med sin andra hustru Gustava, med vilken han fick tolv barn var det vid en av sönerna var Per August Almqvist. Per August hade 1840 gift sig med Carolina Karolina sköld från Säffle i Värmland och fick med henne sju döttrar och en son. Efter tjänstgöring vid Jönköpings lärverk blev han 1852 vald till kyrkoherde i Hakarp. Han fick redan efter fyra år herdestiteln prost och drygt tio år och drygt tio år senare blev han utsedd till kontraktsprost vilket innebar att han även skulle samordna det kyrkliga arbetet i kontraktet. I Hakarp kom han att stanna i 30 år, fram till sin död 1882.